Vi hade besök av onkel Bill, vår vän upptäcktsresanden. Så väldigt snällt av er, Matilda. Tackar. Onkel Bill hade kommit för att berätta om sin senaste forskningsfärd. Men först drack vi kaffe. Usch. Det är den där gamla knarsbollen Dr. Snuggles där inne, Hokus. Karim Bär. Jag får alltid som blixtrande huvudvärk när han gör något gott. Jag ser honom, professor Remini. Nå, berätta nu vidare, onkel Bill. Jag var på upptäcktsfärd i östra öknen. Det började blåsa förfärligt, så jag fick brått och slå upp mitt tält. När stormen var över fick jag se något högst intressant och överraskande. En ruinstad. Jag började omedelbart utforska den. Jag var visserligen instängd, men där inne fanns så mycket intressant att se på att jag glömde bort allt annat. När jag kom ut från de där vad det nu heter, hade en ny häftig sandstorm löst upp. Och jag hann precis fram till mitt tält. Och på samma sätt som sandstormen hade blottlagt staden, så hade den begravt den återigen. Otroligt. Inte sant, Grevels? Väldigt intressant det där, min sand. Ja, det var någonting jag ville visa, men jag kan inte minnas vad det var. Var det kanske bokrullen du hittade? Jo, just det, bokrullen. Men var tusan har jag lagt den? Du kanske har den i ryggsäcken. Jag vet att jag har den. Jag har hittat den där. Vi kunde inte tyda tecknen på onkel Bills bokrulle. Och det var vi inte ensamma om. Vad? Va? Jag kan inte förstå något. Jag, professor Melen, ska ta reda på vad de har för sig där. Vad i all världen betyder den där rullen? Åh, hjälp! Vad ruskigt! Vad är det, Norpan? Titta själv! Det är jätteläskigt! Norpan hade råkat lösa gåtan. Om man tittade riktigt snabbt på bilderna så rörde de sig som på film. Åh, är ni beredda? Kolla, karameljär! Hjälp! Där är den där draken igen! Det här blir mer och mer gåtfullt. Jag måste genast försöka forska ut mer om denna skrift. Vem är det som kan ha gjort den? Nu vet jag. Vi frågar vår letarett på allt maskin. Vår? Vad? Simsalabim, salabumbum. Vi hann precis. Vad vi gör nu då? Följer efter dem förstås, dumbom. Vi visste inte om leta rätt på altmaskinen kunde berätta något för oss om bokrullen. Men det var i alla fall värt ett försök. Får jag också ta en titt? Ja, jag vill gärna också ta en titt, ja. Tyst, va? Dr. Snuggles, se upp. Maskinen blir överhettad. Kära någon. Vi hann just inte få reda på något. Kom så går vi och söker upp kosmoskatten. Någon ny konstig katt. Det låter som en katastrof. Professor Menens, inte rädd för någon katt.
Kom nu. God dag, kattamor. Doktor Snuggles, vilken överraskning. Är kosmoskatten här? Där, uppe i trädet, ja. Hej där, doktor. Miau. Jag kan nog inte hjälpa er med den där rullen. Jag går inte så bra på såna saker. Men i kosmoskattens ögon såg jag att vi skulle söka upp den kloka bergsgubben. Kattamor gav oss mat till expeditionen. Och efter en tröttsam resa började vi klättra upp till bergsgubbens grotta. Eftersom jag har gjort många bergsbestigningar vill jag påpeka att vi inte har tillräckligt med smörgåsar med oss. Hur ska vi då klara oss? Ingen os! Åh nej, katastrof! När vi äntligen hade klättrat upp till grottan var den gamla eremiten inte där. Hoppas inte flugit hit förgäves. Kasta bort en massa tid på att vänta på den dumgamla klokgubbe! Förlåt, jag menar inte er! Vad nu? Turister? Ja, ja. Ni är redan här, så vad vill ni? Här luktar ondska. Ingen fara. Han är inte elak. Inte alls, bara lite busig. Där hade jag tur. Vill ni se här? Ja. Får se. Jag har tytt skriften. Jag ska förklara. Nej, jag ska visa med bilder. En gång i tiden så rådde bara frid och lycka på planeten Pandor. Folkets största ägodel, det var ett skrin som kallades Pandoras ask. Det innehöll pandorium, ett sällsynt grundämne som kunde vålla sjukdom och elände om det missbrukades. En ärlysten ung riddare ville väldigt gärna ha den makt som detta pandorium gav. Men den gamle prästen som vaktade skrinet, han såg aldrig tungt. Hellre än att låta Pandoras ask hamna i ondskefulla händer kastade prästen ut den i rymden. Ja, riddaren landsförvisades och måste som straff leta igenom universum tills han hade hittat skrinet och återlämnat det. Och han letar än idag. Den där krigaren på den otäcka draken! Just han. Han har blivit kallad rymdfararen. Och skrinet? Enligt bokrullen här på jorden. Ni måste finna skrinet. Om någon ond får tag i det. Jag ska ha skrinet och all den där makten. Jag önskar er all lycka i er uppgift. Det var ganska otäckt att ta sig ner. Vi skyndade oss hem för att fundera ut hur vi skulle hitta Pandoras ask. Hej, Tricky. Jag ser att ni har bråttom. Grevlis satte genast igång skissografen. Vi behövde en apparat som kunde upptäcka grundämnen. Uppfinningen var snart klar. När den träffade på metall skulle den ge ifrån sig ett högt varningsljud. Jag bad Benny gömma en metallbit utanför. Okej. Och så rullade Grevlis ut maskinen för att pröva den. Oj, vad det låter. Som om det brinner. Den har hittat något. Aha! Tackar. Er lilla uppfinning leder mig till Pandoriet. Och snart ska den där makten tillhöra mig. Mig, den ondskefulla professor Eminens. Ah!
Haha, tre skallar. Ni kan inte hindra mig. Om ni tänker följa efter mig, er fåniga raket. Den där ruttna äppeltunnan med sin rostiga balja och sin gamla kokkastrull. Då kommer ni inte långt. Adjö då. Må så gott. Adios, amigos. Vi måste ta upp jakten efter professorn. Eftersom Sprutti Bang Bang var trasig tog vi snaggeltrucken. Hej då! Hej då! Vi såg inte till den elaka trollkarl någonstans. Oj då, han har visst undan. Tyst! Lyssna! Det kunde vara någon sorts ledtråd. Vi kände på oss att ljudet kunde leda oss till professor Eminens. Se! Kära någon. Knasiga snaggels, vad ska hända nu då? Säg mig, kan jag kanske vara till någon hjälp? Jaha, min orkester har vi spelat en Mozart. Att få förfärga fåglar plötsligt kom flygande med en skrin. Oj, titta själva. Det här var förstås professor Eminens verk. Han ställde till förtret överallt där han drog fram. Låt oss se. Vi kan nog hjälpa er. Det vore rysligt snällt. Tror ni verkligen det? Varför fick de kan gå sönder? Här är era noter. Snart var alla noterna tillbaka på plats. Men en del av instrumenten ville inte lugna ner sig. Nej, släpp ner mig! Jag har tagit lugnt nu. Jag har fått min orkester tillbaka igen. Det var bara ett nöje att vara till hjälp. Åt vilket håll flög de där konstiga fåglarna? Ditåt, de flög riktigt mot Sockertoppsberg. Utmärkt, adjö då. Ha det så bra, hej hej. Nu spelar jag upp ett brusande farväl till våra vänner. Nästan framme. De har sanden överallt. Vänta lite. Fruktglass, vad gott. Grevlis, Norpan, kom hit och hjälp till och låt er inte luras. Det här är ju bara ett nytt trick av professorn. Fruktglassen hindrade oss länge. Vi måste ju se upp för nya fällor, men vi väntade oss knappast att köra rakt in i chokladkräm. Jag tror att vi kommer för sent. Ja, just för sent, min kära Snuggles. Jag har skrinet. Hör på nu, professorn. Du anar inte vilken olycka Pandoret kan ställa till med. Struntprat. Så dumt, va? Nu får jag makt över allt och alla och kan göra precis vad jag vill. Leve professor! Men innan jag ger mig av ska jag visa er min skatt. Tävla om vem som först blir fri.
mens jag ger mig hem till Sjögrets slottet. Adios, amigos! Simsalabim, salabumbum! Först bli fri. Jag sitter fast. Oj då. Vilket kladd! Hjälp! Oj. Vilken klibbig kola. Det tog tid att komma ur kladdet. Och sen hjälptes vi åt med att dra loss snaggeltrucken. Skönt att det är över. Titta! Sånt har jag inte sett sedan Afrika. Oj då! Vi gömde oss och väntade på vad som skulle hända. Hoho, 1, 2, 3. Jag ser er. Kom fram, ni som gömmer er. Han ropar visst på dig. Nej, han ropar på dig, fegis. Han ser inte så värst farlig ut. Goddag på det, rymdfarare. Jag är Dr. Snuggles med vännerna här. Onkel Bill, Grävlis och Norpan. Angenämt. Vilken bluff! Du ska rida på en otäck drake! Jaså. Jag fick faktiskt lämna in honom på tandservice. Men hur kunde du... finna er? Jo, när jag var på en annan planet, då såg jag ett sken från jorden och jag var säker på att det var Pandoras ask. Så jag gav mig genast av hit. Säg inte att det inte är här. Ja, inte just här är jag rädd. Vi berättade vår historia för rymdfararen, men han verkade inte särskilt oroad över det där med professor Eminens. Vi måste storma Sjögrenslottet nu, Bums, och ta tillbaka skrinet. Det var inget annat att göra. Vi beslöt oss för att följa efter rymdfararen. Av någon underlig anledning verkade rymdfararen ha väldigt brått. Stopp! Ett tag här, jag är osäker om vägen, ja. Oj då. Hjälp! Vilket väsen. Man blir störd i ett. Först två fåglar med något skarpt ljus, och nu ni. Flytta dig, vi måste faktiskt vidare. Hörru, du måste vara artig. Blir han arg? Äter han upp oss? Löjligt, vi har inte tid att bli uppätna. 1 och 2. Och skynda på. Hör nu, var är Norpan? Norpan, var är du? Var är du? Har jag gått? Hörrni, snor på, det är bråttom. Vi ville reparera snaggeltrucken så att vi kunde helikoptra ut till Sjögrässlottet, men rymdfararen jäktade på oss. Vi satt ganska trångt, men så här kom vi fortare fram. Rymdfararen förklarade varför det var så brått. Det kunde vara farligt för jordens folk att utsättas för en långvarig strålning från Pandoriet. Och det såg ut som om Pandoras ask hölls vidöppen. Sjögrässlottet hade sannerligen förändrats sen vi såg det sist. Snupp på! Välkomna, mina vänner. Ni hann precis till mitt kalas. Vi har ett viktigt ärende, förstår du. Och jag har en överraskning. Fast den ska vi prata om sen. Men först, ät nu och bli ordentligt mätta. Ja, först mat. Bon appétit. Nu till överraskningen. Vi ska leka en lek. Här har ni hattar. Hör nu, professor. Ni ska leta rätt på en sak. Pandoriet? Just det, min vän. Bra! Bra!
Nej, här brändes det inte. Kom och hjälp oss snart, barn. Jag har inte tid nu. Ja, vi kommer ingen vart så här. Ankpelle, förstås. Vet du vad skrinet är? Uppe i tornet, doktor. I tornet? Tyvärr var trappan till tornet spärrad och svävar sköldpaddan ur funktion. Enda lösningen var att någon klättrade upp på utsidan av tornet och Grävlis klättrade bäst av oss alla. Glöm inte att du måste stänga locket på skrinet, du måste! Aj då, är det din otäcker? Låt bli min kompis, va? Snuggles här. Hur vågar ni? Jag ska... Jo, fort, Grävlis, öppna locket igen och så stråla på honom. Så bra. Du fann det. Nu måste ni blunda och så räkna till 100. Och det är tur att finna skrinet. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 100! Nu har de lurat mig. Snuggles, ni klarade aldrig undan mig. Lycklig grise! Rymdfararen lovade se till att Pandoras ask aldrig mer öppnades. Och lätt om hjärtat lämnade vi sjögrässlottet och svävade iväg hem över vindarnas hav.